Tjolupa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen, för att det måste helt enkelt. Ja, nu de här Halloween-tiderna, det är ju Halloween idag ju. Tisdagen 31 oktober 2023 och imorgon en ny månad helt enkelt. Så i dagens video tänker jag faktiskt testa en som heter så här. Det är Bloody Syrup Candy. Den här under en liten konstig tub. Har aldrig testat, så jag vet inte hur den är. Men den ska nog vara bra helt enkelt. Vi kan ju, den kan sitta kvar och tänka att det ska ut den här konstig typ så här. Och så kan vi, så det är den man ska suga i sig. Rätt sött, lite surt. Men det var rätt sött som sagt. Men det var gott. Och det ska vara typ sån här som blue typ. Står det här blue type. Påminner mig sen om att typ på lasarettet sånt som man får. Ja, ni vet vad jag menar helt enkelt. Det var god. En upplevelse. Första gången jag testar en sån helt enkelt. Ja. Men jag hoppas att ni gillar min fantastiska video. Där jag testade Bloody Syrup Candy. Och så var det 86 ml i den där. Där. Ja, den var god helt enkelt. Har ni testat den här? I så fall, vad tyckte ni den här? Oj, jag glömde ge betypen. Ja, det var en upplevelse. Så en 4 av 5 helt enkelt. Faktiskt. Men man ska nog inte ta så mycket och dricka, alltså dricka så mycket, mycket sånt, för att man kan ju få värsta sockerkicken tror jag. Men ja, jag hoppas att ni hade en fantastisk underbar upplevelse med mig. Så får ni ha en fantastisk, fortsatt trevlig Halloween-dag. Så syns vi i nästa video allihopa. Och ja, glöm inte att likea, kommentera, prenumerera som sagt på kanalen. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Och glad Halloween på er där ute! Hello.